Jag heter Anton Hasenstrauch och jag jobbar som VVS-montör. En av mina yrkeslärare i gymnasiet hette Kimmo Martin. Och han betydde verkligen mycket för mig i skolan. Så jag vill hylla honom på något sätt. Alltså Kimmo, han fick yrket att vara intressant och spännande för mig. Och han fick mig att vilja lära mig mer. När man hade svetsat och man var lite missnöjd med någon skarv eller någonting, då sa han: även kjolen och fläckar. Jag har aldrig haft en lärare som har fått mig att lära mig så mycket. Jag känner att Kimmo verkligen har lagt så otroligt mycket tid på mig. Han har verkligen engagerat sig i min utbildning och även utanför skolan. Efter allt Kimmo har gjort och allt han har lärt mig har jag valt att resa en staty av Kimmo för att hylla honom och allt han har gjort för mig. Jag hoppas att det här väcker mer intresse för andra att bli yrkeslärare, därför de är verkligen superhjältar.